välkomna till en ny video här på kanalen. Det är ju snart jul, så jag tänker vad passar bättre än en paketrullett med julklappar. Och jag har ju finbesök här idag. Alla tomtenissarna är här. Så jag har Anna, henne har ni träffat förut, Nina har ni träffat förut. Sen har jag Kristina med mig idag också. Så det blir kul, vi är fyra stycken som ska slåss om klapparna. Innan vi sätter igång så vill jag att ni klickar på den röda prenumerationsknappen. Om ni inte redan prenumererar så blir jag superglad. Ska vi berätta reglerna? Kör vi. Vad har vi? En skål? Ja. Och hur går det till? Vill någon berätta? Jag tror du kör det där smidigast. Men jag kommer ihåg tomten. Får man en lapp med en tomte på, då ska man ge bort en av sina julklappar till någon. Jag vill inte ha någon tomte. Nej. Jag kommer ihåg krysset. Då fick man ta ifrån alla. Ja. Får man ett kryss, då får man ta en julklapp från alla. Får man en tomte, då måste man ge en julklapp till en valfri person. Och annars så är det då siffror på de här lapparna som matchar med siffrorna på paketen. Eftersom att Kristina aldrig har varit med förut så får Kristina börja. Håll tummarna nu, att det inte. Om det är en tomte, då kör vi om i så fall. För det finns ju ingenting att ge. Jag fick ett kryss. Ja, vi får lägga tillbaka. Ja, vi har ju inget. Nu har vi tränat på hur de ser ut. Jag gjorde faktiskt ganska många kryss och tomtar den här gången. Okej. Hon vill ha drama. Ja, jag vill ha lite drama här bland tjejerna. Och jag får en fyra! Fyra! Jag ser den. Och då lägger man den också. Vi kan bara tjup, så. Försvann den. Spännande. Vet jag, igår kväll klockan 10 satt jag och slog in alla de här fyra. Alltså vad händer nu då? Du fick ett kryss. En tangled tissle. Vad hände med krysset? Kryss. Då får du ta mig. Och du finns ju då en att ta. Nej! I'm so sorry my dear. Det fanns ju bara en nu att ta av, så då blev det. Då fick du hårborsten. Ja, jag hade också kunnat tagit en annan. Ja. Kommer till. Gud vad små de var. Ja, men jag är ju vit och för mig. Ja, det låter. 12. 12. Det där 12. Är 12, va? Ja, det är 12. Ja, 12. Kan det vara ett par mina... Jag fick assist, ett par pyjamasbyxor. Ja, Anna och Nina var ju faktiskt med när vi körde paketrullet på Alla hjärtans dag. Eller inför Alla hjärtans dag. Nu sliter du bara. Jag sliter inte. Det är en pyjamas! Och helt lycklig. Jag vet vi vad vi ska ta pyjamas. För paket av Nina. Vi visar dem där så de ser dem. En flanellpyjamas. Perfekt till jul. Och jag tänkte på Anna och Nina när jag slog in den där, för de är så här värsta pyjamas. Pyjamasmänniskor. Fast jag har faktiskt inte så många pyjamasar. Jag har liksom kommit att älska pyjamasar mer och mer. Den här ska jag hålla hårt i. Jag går alltid förbi pyjamasavdelningen. Anna köper bara pyjamasar när jag shoppar. Kryss. Oj, nu blir det svårt. Vad det? Ska jag ta båda? Ja, du ska. Jag vet, jag kommer på reglerna, men det kommer. Jag har en hårborste och en pyjamas helt plötsligt. Helt plötsligt händer det. Hur kommer det sig? Tycker ni att vi kommer hoppa? Nej, det är framåt. Det är nära. Sex. Här har vi nio. Här. Jag kommer inte riktigt ihåg. Vilket som är vilket. Vissa ser jag ju på formen vad jag har slagit in. Lite spännande för dig också. Precis. Fast det var igår. Jag fick nummer två, Lina Norrunden där borta. Yes, här har vi Essence. Det där är sminkpenslar i Kristinas små förpackningar. Okej, Anna fick nummer två. Nej men åh, vilka söta. Är det här då ett paket? Ja, eller? Det här är, alla de här tillhör, och de här tillhör jag också ett. Så ger man bort eller så då är liksom det hela kittet. Okay. Så här är fyra doftljus. Okej. Okay. De var jättefina. Nu får Nina dra. Yes. Jag gömmer dem här. Spännande. Tomte, jag har inget att ge bort. Nej men, ska vi köra om den då? Okej. Okay. Inte svårt på den tomten. Det är kul att ha lite tomtar kvar. Ja men så är det ju. Ja. Det kommer bara bli tomtar och kryss kvar sen. 22. Jag ser den. Det där är 22. Ja. Tum.
Där tror jag är det som jag helst vill ha i hela spelet. Är det sant? Mm. Nutella! Okej, här är det! Jajamensan! Nutella, det är så himla gott. Ja, det är inte fel. Och äta med sked ur burken. Ja, fel. Ja. Direkt ut. Ja. Jag tycker det är äckligt att ha på mackan, tycker jag. Nej, men det är inte gott. Det är gott i pannkaka. Det är gott 25. Pannkaka. 25. Jag kan säga att det finns 27 paket. 27 paket. Mm. Och den här, jag vet vad det här är. Eller det är inte så konstigt att jag vet, men jag vet det här, det här kommer ni vilja ha. Så jag, kommer det bli fight? Kommer det bli fight? Det är en setting spray från Kaja. Ooh. Och den heter That Dewy Look. Ooh. Jag har aldrig testat setting spray. Jag har setting spray från Kaja, det är jättebra. Mm-hmm. Mm-hmm. Jag är lite så här dålig på smink överhuvudtaget. Men jag har den som heter That Extra Hour. 14. Mm-hmm. 14. Här tror jag, va? 1, 4, 14. Mm, det blir nog 14 igen. Som jag typ sitter på den. Ja, nej, det är ditt lår, under ditt lår. Black Rose Champagne Friends. Ooh. And handkräm. Mm-hmm. Mm. Gud, vilka lyxiga grejer du har. Ja. Hon har bara såhär sminkgrejer. Mm. Du kan sitta med din. Jag bakar ju också for väldigt mycket. For now. Ja. For now. For now. Åtta. Ja. Nej men. En necessär från Jenny P med mascara. Den där mascaran kommer från Tiara och finns att köpa på Jenny P, och det är jättemånga på Instagram som frågar mig: vad har du för mascara på dig? Jag kan ju visa den då, för det är den här mascaran jag använder när folk frågar mig vad jag har för mascara på mig. Jag behöver både mascara och necessär. Den ser ut såhär, fast jag gillar den svarta förpackningen mer. Det är en likadan, fast borsten är lite annorlunda. Vad var det för borste på den där? Den här vita, då är borsten lite såhär böjd. Okay. Och på den svarta är den rak, men jag brukar använda båda. Jag har ett gäng. Vann inte du necessären sist? Ja. Ja, vi hade med en sån där sist. Ja. Men den var svart, eller var den nej, rosa? Nej, den var rosa. Mm. Mm. Jag har saker på lager där uppe. 23. Där, lilla. Det var ju dåligt med kris och tomter. Allt kommer på slutet. Det är roligt, då finns det mer att välja. Ja, det är ju kul när man kan verkligen välja. Nu är det bra, nu har alla, du har ju tre. Olika sminkpaletter. Alltså de skulle gå väldigt bra med mina. Ja, mina penslar, olika borstar. Vad är det för några olika då? Jag tror att det är någon Color Correct Highlighter. Highlighter. Står Blush Lighter. Ja. Jag är så dålig på smink, som sagt. Finns det Blush Lighter? Ja, bara vad är det? Och oj. Oj. Mattifying powder. 26. Number 26. Mm-hmm. Number. Där. Mm. Spännande. Det är ju mest kul att se vad man vill ta av er andra. Mm, eller hur? Jag fick en sån här kan matcha dig. De här är jättebra att ha när man sminkar sig och sätter bak håret med. Och till den var det då en lila pinsett. Tweezer. Mm. Mm-hmm. Den var fin. Mm. Den här är jättegullig. Den här är också fin. Men... Nummer 7. Litet paket. De kan se små ut. Liksom. Det kan vara bra. Vad är det här? Ja. Unicorn. Nej, vilken gullig. Ja, det är hopa. En nyckelring med en unicorn. Kristina är också hästtjej, om ni undrar. Ja. Älskar unicorns. Inte samma sak. Unicorn lover. You can be a unicorn you are. Hör ni? Oh, nej! Oh, I got a Santa. En tomte. De måste alla ge dig varsin nej, sak. Nej, Anna är ju tomten. Det är hon som ska ge. Ja. Just det, du ska ge en. Mm. Var det, man ger en. Ja, sen är det om hon har ett kryss, då får man ha. Gud, jag är så glad. Jag är glad. Vem vill du ge nu då? Ja, men jag ger ju bort necessären eftersom att jag faktiskt vann en sån här på rouletten sist.
flest. Ja, hon har flest. Ja, men jag tänker nog att den går ganska bra överens med dina små penslar. Så och Kristina bara... Ja, nu är det en tomte bort. Vi ska bli glada när man får en tomte. Alltså. Nu ska vi se. Jag hoppas jag får ett kryss. Alltså jag får alltid kortslut i mina reglerna. Det fick jag sist också. Men jag fick julafton 24. 24! Men så det är egentligen krysset man vill ha. Fast då känns det som... Egentligen så känns krysset det, som ett så här... Ja. Den vill man inte ha. Men det är för att du har... Alltså, hjärnan har ju byggt upp någon annan. Ja. Det att kryss är något dåligt. Ja, jag tänkte ju att tomte, den ger bomber. Det är badbollar. Ja. Nej, badbomber. Badbollar. Badbollar! Badbollar. Det är badbomber. Badbomber. Vi har ju badkarna. Mm. Badbomber var ju faktiskt någonting som jag la lite i den här julkalendern som jag gjorde till min son. Till Viggo. Han älskar ju badbomber. Mm. Number 10. Här ser den. Ja, men den här är ganska bra. Den här är faktiskt den skramlar. Det här var godis. Jag ser den. Speciellt. Ja, titta, det är såna här jelly beans och här på baksidan står smakerna. Och ja, jag tycker de är ganska roliga. Ja, det är en snäll variant. Det är ingen sån där med kräk, spyr och sånt. Jag har inte testat såna. Men jag tänker att de här skulle vara rätt roliga att göra i en video. Och så här blindfold. Ja. Ja. Då ska man gissa smaken. Ja. Smart. Tack. Mm-hmm. Jag var glad att få den. Om du vill ha den själv. Jag tänker ju alltid på Harry Potter. Ja, de har den. Beats in every flavor. Ett kryss! Men nu blir det ju svårt. Ja, vad var det nu igen? Nu får jag ta en. Jaha, nu får jag ta. Mm. Ja, du har ju bara ett. Jag har ingenting. Det tycker jag helt plötsligt väldigt mycket. Men jag tror att jag tar Nutella. Ja, min Nutella. Du kan få den. Jag kan ta den. Åh, men det här blir ett jättesvårt val. Men jag tror att jag tar den här. Mm. Då har jag en necessär. Ja, jag har fyllt på mig necessär. Är du klar? Ja. För den här gången. Ja. För nu. För den här gången. Sleven, eleven. Lucky number sleven. Är det där 17? Nej, det var 11. 11. Vad skulle du ha? 11. Ja. Mm. Bara uttalade det lite roligt. Det var tur att du fick ett paket. Jo. Så du har något att ge bort. Ja. Tycker du att jag tejpat bra? Ja. Face mask. Oj, den har sett lite läskig. Oj, vilka stora. Och en golden. Två olika face masks. Ja. Som såg lite läskig ut. Jag vet faktiskt inte hur man använder dem där riktigt. Anti-rynkeffekt fick ni. Det var till mig. Man ska börja i tur. Formar, lyfter och reducerar fina linjer. Wow. Wow. 20. Nummer 20. Nummer 20. Det finns inte. Det måste det finns vara typ den som inte ser. Jag tänker. Nej, den här fick det lilla. 20. Ja. Ja, nummer 20. Nummer 20. Det känns. Jag gillar det rosa temat. So what is this? Det är en mascara. Det var det jag tänkte gissa på, men jag bara nej. Så en mascara från Essence. Säger man Essence eller Essence? Essence. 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 Jag tror att jag har aldrig testat den där faktiskt. Nej, inte jag heller. Men den är svart. Ja. Spännande. Den ser bra ut för att den ser så här tjock ut. Så då tänker jag att borsten är så här tjock och fyllig. Mm. 27. Det var nog den där runda. Mm. Nej. Nu vet vi vad vi ska låta henne ha kvar. Kyss. Alltså, ni kanske tycker att den är bra. Det är precis sen. Är det en borste? Det är faktiskt en borste från... Från GHD. Så det var inget dåligt, men jag använder inte sån här typ av borste. Mm-hmm. Men den är väldigt fin och kommer från GHD. Mm. Jag behöver faktiskt en ny sån där. Mm. Min är trasig. Då vet det här du. Är väl bra. Min är trasig. Sina grejer. Ja, ja. Ja. Det är det vi får här. Tomte. Jag skulle kunna få en tomte, för jag har så mycket. Alltså, det känns som att det måste vara mycket tomte. Men det är en tomte! Ja!
Men vet eller vad? Vi säger ja. Det här är alltså, man vill ju ändå ta hand om sina vänner. Men det jag kan tänka mig att vara. Du gillade ju de här, så att jag, lite snäll kan jag ju vara. För du har ju ingen. Så du fick ju en tomte. Tomte du ja, ser. Det är så lite snäll. Ja, men nu blir jag glad. Vi vill ju ha positiv energi. Ja. Mm. Jag känner att du börjar bli lite tjurig där ute. Alltså, nu kommer han bli glad. Jag såg på du fick ett kryss. Åh oh, nej. Ah. Jag vet redan vad hon kommer ta. Vänta, vad tror du hon kommer ta? Hon kommer ta pyjamasen. Ja, det här är ju olika saker. Ja, där borta är det svårt att välja. Nej, hon kommer ta Kaja pyjamas. Mm. Mm. Och där vet jag inte, mascara tror jag. Ja. Du där borta då? Du har ingen badkar så de där nej, är inte. De är ganska onödiga med att ha de handfatet. Mascara eller olika. Ja, men jag behöver faktiskt en mascara. Så då blir det mascara. Mm-hmm. Men vad blir det här då? Mm. GHD eller... Alltså jag har ju sjukt mycket pyjama. Får jag klämma? Du får klämma lite på det. Jag har egentligen massa pyjamas här. Mm. Som att du kan få nog av pyjama. Ja, men jag har ju ingen sån där. Du behöver faktiskt en ny sån. Aha, vill du ha den här heller då? Jag är ganska glad ut över det. Men jag har ju... Men hon har ingen lila pyjama. Jag har ju ingen lila kris. Det här är ju också en typisk annan grej. Mm. Ja. Det kan komma fler. Kommer hon sitta och klämma och känna och sen kommer hon ändå bli av med den. Nej, men... Nej men varsågod. Mm. Okej. Jag tar faktiskt den här. Oj. Mm. Nej, nu tycker jag Nina behöver få lite för hon har liksom bara badbomberna och de här små paletterna. Jag är nöjd med det lilla här i livet. Sa hon med leende. Nej, jag är en tomte. Så nu måste du vara snäll. Jag är snäll, men... Men... Vänta, vem har badkar? Har du badkar? Jag har badkar. Du har badkar, ja, men då kan du ha lite badbomber. Det är liksom börja här. Ja, det är lustigt för liksom en runda sen hade jag ingenting. Ja, och nu ja, det händer jag fick en tomte. Tomte. Och jag väljer i alla fall att ge något till Nina för hon har ju. Och jag tror någon av de här för att ingen av de här går igenom mitt hår. Den ja, där går inte igenom min. Nej, då får du. Nummer 16. Vad tror du? Nu har jag huvudet lite hastigt så. Så plingar det. Jag har så jag har faktiskt testat en sån här. Jag köpte en sån här till att ha för att ha i duschen. Men det går inte. Det liksom drar utanpå bara mitt hår. Mm. Samma för mig. Ja. Det var bra att tejpa. Alltså det är precis som att du har varit hemma och kollat. Dry shampoo. Jag behöver nytt. Ja, vad bra. Tror inte att vi får behålla allt det där nu bara. Man kan ju hoppas. Vi lever på hoppet. Ja, då får jag i alla fall någonting jag behöver. Men nu ska jag vara snäll då. Fick du en tomte? Ja, men någon som känns lite tröttig. Men jag är lite rynkig om inte annat. Nina. Mm. Nina är också rynkig. Jag är rynkig. Nej, det är min stora syster, men jag är rynkigare. Men du har små barn. Ja, det är precis. Jag kan det är sant. Du har katter. Alla har väl laster i livet. Hon får kryss. Kryss. Okej. Okay. Du bara tar dem. Jag har lite blandat att välja på. Och det blir svårt att välja här nu. Mm. Jag tar settingsprayen där borta. Nej! Den var snart borta. Jag gissade att pyjamas och settingsprayen skulle åka lite så här fram och tillbaka. Men nu då? Vad var det här? Vad var det, det här sminkpenslar. Är olika penslar. Till dina paletter. Penslar, ja. Jag tror att hon eller vad heter det? Heter penslar? Mm. Ja, men det ja, men jag tar en Jenny P. necessär. Det blev lite kallt här. Det blev lite kyligt här nu. Det låter lite kallt. Nummer 5. Hur är det liksom avta här? Ja, det är inte så många kvar. Ja. Nu ska jag visa vad det är. Det ligger i en liten påse, men det är inte från Jenny P. Det är ett litet set med ett juligt nagellack, rött. Är det OP? Jag vet inte.
Det är nail polish number 7. Okay. 7W. Sen är det lite så här remover pads, alltså som man tar bort nagellack med. En superfin nagelfil. Såna här pinnar som jag inte riktigt vet vad man gör med på naglarna. Ja, men det är för att ta ner nagelbanden, okay, och korrigera. Mm. Och sen såna här nagelstickers. Mm. Så ett litet paket som man kan pimpa naglarna, ja, lite extra. Så ett litet nagelpaket. Mm. Så. Det ser trevligt ut. Jag älskar ju sånt här. Jag tog alltid jättemycket hand om mina naglar förut. Men sen när jag fick barn så här, när ska man måla naglarna? För händerna är ju aldrig liksom fria i en sån här timme. Nej, ja. När de gör rätt kan man måla naglarna. Jag har Chris här. Ja, nu är det ju svårt val här. Men jag tror att jag börjar med den här. Den går bra ihop med färgen. Ja, verkligen. Lila nyanser. Det här är svårt. Jelly beans borste. Det är allt attraktivt. Ja, det är svårt. Och där borste är ännu svårare. Nu sitter plötsligt Nina med dem. Ja, det går fort här. Fram och tillbaka. Det är det som är så kul. Den här tar vi. Setting sprayen, den är av intresse. Och vi tar nagelklippet. Jag tänkte bara, är det svårt verkligen? Jag har andra också. Ja, men den där skulle nog funka ganska bra på ditt hår. Ja, det är det jag tänker. Den där är mitt, jag har mycket tunt hår. Så det hade nog varit bra. Och inte så långt hår heller. Nej. Just nu. Kryss! Men det finns ju många kryss kvar, tänker jag. Det kommer komma många kryss. Det kommer att hända mycket innan vi är klara. Kryss. Vad vill du ha? Vad vill du ha? Ja, men jag tror egentligen den där jag vill ha där borta, det är nog pyjamasen. Ja, då åker pyjamasen vidare. Jelly beans eller en borste? Ja, men den sån där har jag redan. Så att... Jelly beans? Jelly beans? Ja, nej men. Sen är det ju den här då. Ja, jag sitter med den här. Jag måste vara mer funka på dig. Ja. Det var det. Vad tog du av Kristina? Jag missade. Den där settingsprayen. Nej, det är du, det är inte jag. Den gillar inte att vara still. Nej. När jag såg in det och tänkte att det blir en pyjamas. Den kommer hoppa runt. Pyjamasfolket. Men vi har ju inte sett allting än. Så nej, det är ju en massa julklappar kvar. Tomten. Ja. Jag vill ha något. Ja, jag känner att jag får de här mot rynkorna. Mot rynkorna. Mot rynkorna och mot mitt tunna hår som faktiskt börjar bli ganska tunt nu med åldern. Nej, det funkar nu. Jo, det börjar bli jättetunt. Det är för att det är vinter. Inte nej, det är det faktiskt inte. Det kan låtsas. 17! Oj, en hel hög. Lite blandat. Jag kan visa vad det är. Det här är en fotmask. Och sen är det ansiktsmask, peeling och sån här som man lägger under ögonen. Så det här är helt kit. Ja, det är spa-kit. Kristina har en ganska stor skönhetsvårds... Ja, jag ska köpa en lott efter det här. Före slutet. 21. Den hade du tagit. Det var ett tag sedan jag fick ett nummer. Ja. Men det är roligt om det är några kryss och tomtar kvar till. Nej, men vad roligt. Mm. Det här är faktiskt någonting jag behövde. En tandborstar. Ja. Guldtandborstar. Visa dem i kameran. Det är en svart och en vit. Och det följer med ett litet batteri. Alltså det är inga sådana här som man kan ladda upp, men det är eltandborstar som går på batteri. Mm. Det ligger ett litet batteri där i. Jaha. Och typ sant. Vad snyggt. Det har jag inte sett förut. Nej. Tänk så om man ska åka på semester och inte orkar ta med sig eltandborsten. Med ladd och ja, då kan man säga, då har very man very good, very good. Det är egentligen du som reser med jobbet som ska ha. En tomte! En tomte! Dumma tomte. Ja, dumma tomte. Nej, men det blir nog borsten eller de här. Jag sminkar mig inte så jättemycket. Jag har typ så här en idé om att jag ska börja sminka mig. Då ska du säga, jag sminkar mig inte så mycket än. Ja. Men... Oj, nu blev det svårt. Ja, nu är det jättesvårt här. Julia kan ta en lapp. Och då är det inte ens färdiga. Nej, men okej, men...
Jag drar en lapp så länge. Som... Men du som sjunger och sådär och behöver sminka dig med lite highlights och grejer. Oj. Ja, de var väldigt fina. Det är nog Anna eller Kristina som använder den där. Jag fick en tomte och jag har ju bara två saker att välja på. Fick du också en tomte? Ja. Oj. Ja. Jag ger tillbaka de här till dig. Vi två rynkiga mammor här på hörnet. Vi är två så vi kan göra en kväll och lägga tillsammans. Ett kris! Det är... Vad var det? Alla ska ge till dig. Det är julafton för Kristina idag. Du ska ta. Ja, men du får ju... Jag har den där så... Jag har inget! Men nu tar jag den här. Oj. Men det här är en stor hög nu. Men jag bara, det är väl den. Du är snäll, så kan jag inte ta en lapp. Jag har ingenting. Du kan få tack, en mejl. Tackar, lilla jul. Det går så bra. Ge inte bort den Nina, du kanske vill ge bort den snart. Ja, det kanske kommer något annat. 18. 18, ja det är ju några paket kvar. Åh nej. Då är det fler tandborstar. Tänk också när jag såg grejen på kartongen. Ja, men det är inte över än. Det är inte över. Är det tandkräm? I den där är det lite annorlunda. Det är en tandborste och en tandkräm från Gun. Ja, friskt tandkött. Det är viktigt. En grön. Det var samma som en vit. Friskt tandkött är också någonting som blir viktigare med åldern. Inte för att jag... Alla vi börjar bli gamla, eller? Ja! Ett kryss, det betyder att du får... Åh, du får ta av alla! Fast jag har inget. Men det får inte... Nej, Kristina. Det får man faktiskt inte. That's not how it works. Nej, jag tar pyjamasen. Mm-hmm. Det är längst bort. Pyjama. Ja, här har vi då spakittet. Jag tar... Nej, eller vänta. Gud, det är jättesvårt. Kristina har ju allt, i princip. Nej. Det är bara lite småplock här. Jag börjar dra en lapp så länge. Alltså det jag skulle använda mest egentligen av Kristina, det är typ Nutellan. Men det var ju här. Alltså den är en användbar och god produkt. Hon bara, ta den. Det är som att jag har använt den här på sidan, ser du? Ja, för det har runnit ner när den har legat. Men jag tar settingsprayen. Ja, nu tänkte jag. Jag fick otursnummer 13. Men det kanske är bra. Du, nu, just nu känns ju inget otur, för jag har inget paket. Det är nu du vänder. Två stycken skärp från Jenny P. Och det är ett brunt och ett beige. Det är ett grönt. Jag skojar. Det här var brunt. Jag har inte heller glasögon på. Nummer ett. Give it a man. Det är lite rolig. Har ni förresten sett vilka fina jultröjor vi har med på oss idag? Det skulle ha varit lampor på min, men... Ja, Kristina som hade ett helt lager mot oss. Mm. Jag gillar julen. Jag ser det. Vad är det där? Ja, de där är så himla roliga. Eller bra. Och speciellt om man har barn. Mm. Har du testat den samma gång? Kan man men nej, alltså den delar sig och skalar. På men, den här. Det är fantastiskt. Så ska du göra paj eller bara göra roligt till barnen. Äppelpasta. Ja. Jag har den hemma. Jag ska visa dig sen när jag spelar in videon. De är skitroliga. Faktiskt. Om jag nu får behålla den här. Ja. Det vet du ju inte. Annars men, får jag visa den. Du får visa den. Okej. Ja, jag fick en tomte. Så jag ger bort mitt enda till. Vem skulle använda Jenny P-skärp? Jag känner tror någon... Anna, va? Anna eller Kristina i ridbyxorna. Ja, i byxorna. Du har ju så jäkla mycket. Ja, det är där jag känner också. Alltså... Så Anna får dem. Här är också ganska mycket saker. Tack så mycket. Jag har ingenting. Sjukt mycket Jenny P-skärp. Men jag har faktiskt inte den här gröna. Jag tror att jag har den beige dock. Jag har också jättemånga. Tomte! Då ska jag ge bort en present. Ja. Ja, det är det jag vill ge till. Då är ju frågan vad du vill ha mest. Inte bort. Nej, men precis. Ge mig vad som helst. Bara jag får ett paket. Ja, men jag tänker mig det här lilla spakittet. Det gillar jag faktiskt. Jag vill ju gärna göra de här ögonmaskerna. Mm. Jag har hört så mycket om de där fotmaskerna. Att det är så här, att man flagar... Jaha, äckligt. Fotsaft höll jag på sig.
Ja, men man det blir liksom ramlar av döden. Man fick någon fötterna. Ramlar av fötterna, ramlar av. Det där var inte roligt att du fick, för jag var ju hemma och hade myskväll igår. Mm. Och då pratade du om det där. Ja! Hot choco! Anna sa såhär, jag skulle haft lite varm choklad hemma. Ja, jag har varit sugen på varm choklad länge. Två lappar kvar. Instant coke drink. Men den var väldigt fin också. Ja, så den som snor den här, den får smäll. Jag har mycket tandvård här borta. Ja, varsågod. Nej, det var här. Julia sända. Gud, nu får jag dåligt samvete. Nej, jag vet att jag kommer få det här paketet för det är en lapp. Vad ska jag ta i här då? Jag tar nagelkittet av dig. Sen är det här borta. Jag var lite nyfiken med de där tandborstarna. Vilka av dem? Vill du ha en tandkräm eller vill du ha två tandborstar? Jag är rätt inkörd, jag vill liksom ha den tandkrämen som jag gillar. Så jag kan ta den där andra. Ja, varsågod. Tack. Ja, jag fick då nummer 9. Kan jag ge en till Patrik? Ja. Slå in den i julklapp! Ja, en Jenny P-mössa. Det var ju skönt att du fick någon. Den var väldigt fin. Ja, det var väldigt skön. Men den var väldigt fin. Ja, det var den. Vi kan byta. Men jag tänkte så här. Ja, nu är det ju slut liksom på alla lappar och alla paket. Och efter vi har kört så brukar vi alltid så här visa det vi var mest nöjda med och det vi var minst nöjda med. Och jag kan ju då börja, jag var mest nöjd med det här, jag var minst nöjd med det här. Så kör ni andra. Ska jag börja? Ja, gör det. Jag tycker att det blev jättesvårt. Jag var faktiskt, jag är nöjd med jättemycket grejer. Ja. Men mest nöjd med settingspoäng. Ja, Nina landade. Ja, du fick den. The big win. Men jag är inte missnöjd med något. Men om jag måste välja något. Du måste vara missnöjd. Du måste lära dig det ibland. Jag måste vara missnöjd med något. Ja, men då får det väl bli de här då. Man kan minst nöjd. Man behöver inte vara missnöjd. Nej, det är minst nöjd. Det var bra. Bra där. Minst nöjd. Men ändå nöjd. Ja, Kristina. Jag är nog egentligen den här. För den var väldigt spännande och den tror jag att mina barn kommer uppskatta jättemycket. Mm. Och sen det jag är minst nöjd med... jag är jättedålig på att använda handkräm. Så att jag kanske blir bättre nu, men det skulle nog vara den då. Det andra... Ja. You're a happy girl here. Ja, Anna då? Jag är ju... Det var lite svårt, men jag är mest nöjd med varm och klar. Det är lite spännande hur den där kommer smaka. Det är ju inte liksom vanlig oboj eller så. Nej. Sen älskar jag ljus, så jag tyckte ljusen också var väldigt fina. Men du behöver det en sån. Okej. Ja, det var varm och klar. Jag är nog minst nöjd med jellybeansen. Men då kan du få komma tillbaka till, så kan vi spela in en video när vi testar. Ja. Men det var det. Det var det. God jul! God jul! God jul! För tid. Hoppas ni gillade videon i så fall. Like gärna upp den. Så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!